cậu nghe. Hör nu på, god vänner, så ska jag för er berätta vad en gosse gjorde. Det är nu länge sen, men nog lever minnet kvar i Smålands sköna dalar. Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem. Gud, geda mig som barn, han var ej värre tänkas kan. Och Emil var det namn han bar, ja, Emil hette han. Sing dudelvej, sing dudelvej, sing dudelvej. Sing dudelvej, sing dudelvej, hur geda geda Expressen, då min lilla son klottrig kommer fram med något underligt i handen. Far, jag kan inte få upp min kokosnöt. Alla sätt jag prövat har varit fel. Fel? Med min lilla fel, jag blev stel. Bordet fick hack, parkettgolvet sprack, men nöten den är hel. Far, jag kan inte få upp min kokosnöt. Nej, inte det ens med hammare och spis. Hammar och spis? Var vägg nu har små gropar här och var, det är bara kopp. Go-
är det focken eller vajen som i fjol. Känner lyfta bara rökelse och svor. Får ingen lager rippe som mamor. Och på pejsen har vi alla väv och sock. Det är jul igen och aldrig får jag nok. Och Maria, det du gjorde gör mig gott. Tack Gud för att du icke tog abort. Det går i 1100 gavekort och fluestang. Hänna fulle akkevitt och julesang. Nisse, bue, iPad och rättetang. En och två och tre och så singer vi. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying.